Hej på er, välkomna tillbaka. Vi ska prata om VLAN och titeln på den här delen är VLANs idag. Vi skulle kunna ha kallat VLANs igår och idag och imorgon också, men vi kommer att titta på olika delar utav VLAN som vi har använt oss av och som vi använder oss av och vi kommer att använda oss av vad det lider. Så där, om vi tittar på de nätverken som vi har idag, alltså vanliga trådade nätverk, jag vet inte om det är ett vanligt nätverk för din skull, men i alla fall trådade nätverk, det finns en del problem med trådade nätverk. De är av naturen lite, vad ska vi kalla det, halvpublika. Har man någon form, har man fysisk access till nätverket så har man normalt sett också access till nätverket där prylen finns. Om vi går in hos grannen så kan vi för det mesta stoppa i sladden i routern och få tillträde till nätverket utan att vi för den sakens skull har på något sätt alls autentiserat oss som sånt här. Har vi fysisk access till ett nätverk så har vi även access till nätverket för det mesta. Det är bara att stoppa i nätverkssladden i en tom port och sen bara det funkar. Det är ju naturligtvis en del nackdelar med det där. Det är visserligen smidigt, men å andra sidan så får vi då en hel del olika attackmöjligheter. Vi kan ansluta en sniffer till exempel till sån här uttag som sniffar av nätverkstrafiken. Vi kan installera någon form av servertjänst som kanske ligger och antingen pumpar ut någonting eller lyssnar av saker och ting som vi vill göra. Vi kan skriva ut saker på skrivaren. Vi kan göra massvis med saker som vi kanske egentligen inte borde kunna göra bara för att vi har fysisk access till nätverket. Många företag tycker naturligtvis att det här är en ganska dålig idé att kunna bara stoppa in en sladd för att kunna komma åt ett helt nätverk. Så på företag eller större organisationer i alla fall så har man ofta någonting som vi kallar för dyn-VLAN. Och när jag säger VLAN i den sammanhanget så använder jag enkel V. WLAN som vi vet, det är ju wireless local area networks. Enkel VLAN är virtual local area networks. Vi kan använda oss av dynamiska VLAN för att på det sättet ha en lista över tillåtna datorer eller rättare sagt tillåtna MAC-adresser till nätverkskorten eller ja, de facto tillåtna enheter i vårt nätverk. Oavsett var man stoppar in sin nätverksladd någonstans så blir man då tilldelad rätt dynamiska LAN, för att skippa ordet virtual här. Vi stoppar in nätverksladden till våran dator någonstans på hela företaget och vips så kommer vi på rätt enhet och får rätt resurser tilldelade till oss. Dynamiska VLAN med enkel V var det där. Om det skulle vara så att vi inte har en korrekt dator, det vill säga en dator som inte innehåller en MAC-adress som är en av de godkända så att säga, så landar vi i något i halsen idag. Då landar vi i en plats där vi helt enkelt får minimal access till nätverket. För att säkra upp det här med trådlösa nätverk så använder vi ett protokoll som heter Extensible Authentication Protocol eller EAP. EAP är ett autentiseringsramverk som vi använder oss av för att tillhandahålla nyttjandet av trådlösa tekniker. Den spesar upp vilket sätt vi använder oss av för att kryptera och den skickar över informationen på flertalet olika länkar, bland annat 802.11 som vi kan se i bilden där.
EAP är definierat av IEEE, även det. Och det finns så kallade RFC-specifikationer som berättar precis hur man kan använda det här EAP. EAP använder vi stup i kvarten för att använda oss av trådlösa tekniker. Varje gång du kopplar en trådlös pryl till ett trådlöst nätverk så använder du dig av EAP, Extensible Authentication Protocol, för att säkra upp överföringen. Det här EAP ger möjligheten att kunna bestämma vilken typ av kryptering som ska användas och mycket, mycket annat. Tar och dricker lite, tror jag. Okej, Wi-Fi. Wi-Fi är gjort från grunden och uppåt att vara plug and play. Tanken är att du ska öppna din trådlösa enhet och komma åt det trådlösa nätverket, och det ska inte vara några krångligheter alls. Som grund så är trådlös överföring med hjälp av Wi-Fi-produkter helt okrypterade. Det finns ingen autentisering. Vi kan komma åt nätverket på grund av att nätverket för det mesta tillhandahåller någon form av DHCP-server, Dynamic Host Configuration Protocol, som ser till att skicka ut information till min enhet om att jag finns på nätverket och hur jag ska göra för att använda mig utav nätverket, vilka tekniker som den här trådlösa överföringen, eller trådade för den delen, skulle använda sig av. Varje trådlös nätverk har en så kallad SSID, Service Set Identifier, på sig för att kunna unikt identifiera vilket nätverk som jag vill kunna komma åt. Den trådlösa accesspunkten skickar ut med några sekunders intervall en så kallad beacon. Den här beacon säger helt enkelt: hej, jag finns, jag heter det här. Hej, jag finns, jag heter det här. Hej, jag finns, jag heter det här. Och alla trådlösa mottagare som då finns inom det området som kan lyssna på det här meddelandet kommer då att lyssna efter meddelandet för att se om det finns någon trådlös nätverk i närheten som jag förhoppningsvis känner till. Vad det gäller trådlösa nätverk så finns det ju naturligtvis en hel del olika attackmöjligheter på det här trådlösa nätverket. Vi kan avlyssna trådlösa nätverk. Vi kan stoppa in information i nätverket som vi kanske inte som ägare av nätverket vill ha där. Vi kan stoppa in information i nätverket, spruta ut information helt enkelt. Vi kan göra denial of service-attacker naturligtvis. Vi kan göra man-in-the-middle-attacker. Vi kan sno prylarna helt enkelt. En accesspunkt kan väl vara trevligt att ha en extra hemma eller på bolaget kanske. Så det finns massvis med accessmöjligheter eller attackmöjligheter på ett trådlöst nätverk. Vi har alla attackmöjligheter som vi har på ett trådat nätverk, och sen så har vi en hel del till. Tänkte vi skulle ta lite grann tillbakablick av våra säkerhetskoncept här. CIA, för den som kommer ihåg det. C, confidentiality, att se till, om vi nu tittar på det trådlösa nätverket, är det någon som kan lyssna på de sakerna jag säger? I för integrity, mitt meddelande som jag skickar till en accesspunkt, har det blivit ändrat på vägen? Och slutligen autentisering, vem är det jag pratar med? Jag vet att jag borde prata med en viss enhet, men gör jag det på riktigt? Tänkte skulle ta och kika lite grann på de olika teknikerna vi använder oss av idag för att kommunicera trådlöst. Och vi tar och börjar med tekniker som vi använde förr. Den första riktiga standarden som slog igenom för trådlös överföring heter WEP, Wired Equivalent Privacy.
När webb kom så innehöll den krypteringsskydd som gjorde att vi skulle kunna ha samma säkerhet på det trådlösa nätet som vi på dåtiden hade på det trådbundna nätverket. Och när webb kom så infriade det faktiskt de löftena. Det blev lika bra som det trådade nätet. Målet med webb var helt enkelt att se till att vi inte kan avlyssna genom att vi ser till att kryptera saker och ting. Vi ser till att förbättra integriteten. Vi kan inte manipulera paket i webb. Däremot så finns det då en hel del nackdelar med webbkrypteringen. Webbkryptering använder en krypteringsalgoritm som heter RC4. Den är inte superduper bra RC4, i alla fall inte med dagens mått mätt. Vi använder en krypteringsnyckel som är 40 bitar lång, och med dagens mått mätt så är det då ett tämligen lågt andel eller lågt antal bitar för att vara en bra krypteringsteknik. Det som ändå fick webb på fall var följande. Initialiseringsvektorn. Varje gång med ett paket skickas med hjälp av webb så skickas även en liten bitström med, och den här lilla bitströmmen kallar man för en initialiseringsvektor. Tanken är att den här initialiseringsvektorn ska då hjälpa till att se till att den krypterade strömmen överförs på ett bra sätt. Det är inte jättemånga utav paketen som får med den här initialiseringsvektorn, men vad det kommer att visa sig om en liten stund så är det ändå initialiseringsvektorn som slutligen fick webbkrypteringen på fall. Meddelandet som vi skickar med hjälp av webb använder ett strömkrypto, och det vi gör är att vi återanvänder nyckelströmmarna, så vi har samma nyckelström hela tiden som vi återanvänder med hjälp av den här webbkrypteringen. Normalt sett är det här ingen fara, för de här initialiseringsvektorerna som vi kan då använda oss av, för att om vi har tillräckligt många av dem så kan vi härleda den kryptonyckeln som används för det här webbskyddade nätverket. Om vi har tillräckligt många sådana initialiseringsvektorer så blir det möjligt att härleda den här krypteringsnyckeln som nätverket använder sig av. Nu är det ju dessvärre så, eller som tur är så, att för att komma åt det här trådlösa webblösenordet så behöver vi behöver helt enkelt sådana här initialiseringsvektorer, och vi behöver ganska många utav dem också. För att göra en attack för att få tag i den här initialiseringsvektorn så behöver vi fånga ungefär någonstans mellan 100-200 000 paket ungefär. Nu är det bara ungefär en fjärdedel av alla paket som innehåller en sån här initialiseringsvektor, så en 700-800 000 datapaket behöver vi fånga. Det tar ju normalt sett flera dagar att få tag i så pass många paket på ett webbskyddat nätverk. Det kan ju ta många timmar, ibland kan det till och med ta flera dagar om du har ett hemnätverk som kanske inte används så där supermycket, så kanske det tar en vecka att samla ihop sig så pass många initialiseringsvektorer. Så hur gör vi då? Vi har ju inte gärna lust att vänta en vecka på att kunna knäcka det här trådlösa nätverket. Vi kallar den där varianten av attack för den långsamma attacken, eller den tråkiga attacken, eller den dumma attacken. Det finns klart bättre sätt att använda sig av. Det finns en snabb version av den här attacken, och för att göra snabbversionen använder vi till exempel ett program som heter AirSnort.
Vad gör då AirSnort? Jo, AirSnort ger oss möjligheten att kunna göra den här attacken bra mycket snabbare. AirSnort ser nämligen till att skicka ut paket på nätverket som tvingar accesspunkten att skicka ut initialiseringsvektorer till oss. AirSnort-enheten, det vill säga attackdatorn, skickar ut massvis med sån här paket till accesspunkten som säger till accesspunkten att jag vill ha ett initialiseringsvektor. Den gör det tillräckligt ofta och efter en liten stund så har vi snappat upp så pass många initialiseringsvektorer att vi faktiskt kan knäcka det här nätverket. Kan dock nämnas att det inte är alla nätverkskort, alltså alla fysiska nätverkskort, som ger dig stöd för att kunna använda den här varianten med att kunna airsnorta fram initialiseringsvektorer. Vissa datorer har nätverkskort som har stöd för det och vissa nätverkskort har det inte. Så antingen om man är väldigt intresserad av att knäcka webblösa nod så ser man då till att köpa en laptop som har stöd för att kunna skicka ut de här specialpaketen. Och är man inte speciellt intresserad av att knäcka webb, vilket jag hoppas att väldigt få personer är idag med tanke på att det är väl knappt någon som använder webb av förklarliga anledningar, så kan du då köpa vilken laptop du vill. Det var väl trevligt. Eftersom webb inte var riktigt den räddaren som man riktigt trodde på efter en stund, speciellt efter det blev känt att det gick att knäcka webb ganska så snart, så kom det naturligtvis en uppföljare till webb. Wi-Fi Protected Access, eller WPA, som då är modernare versionen som kom efter webb. 2005 så blev webb erkänt osäker. Det kunde ta så kort tid som ett par tre minuter redan 2005 och knäcka en webbnyckel. Så Wi-Fi Alliance föreslog så tidigt som 2003 att nu behöver vi verkligen något annat. Så man hittade på WPA. WPA innehåller många förbättringar om vi jämför med hur webb fungerar. Den gamla nyckellängden på 40 bitar är övergiven och vi använder oss av en 128 bitars lång nyckel. I WPA så ligger det även inbyggt flera olika typer av autentiseringsmöjligheter. Så delar av det som tidigare fanns i Extensible Authentication Protocol har vi nu lagt in redan i WPA. WPA ser dessutom till att ändra den här nyckeln. Så under tiden som vi använder WPA så kommer den dynamiskt att ändra nyckeln helt utan att vi som användare märker av det. Den ändrar nyckeln för att på ett sådant sätt kunna förändra nyckeln så att vi inte kan återanvända nyckeln. Den har dessutom en så kallad frame-räknare som ser till att nummersätta alla frames som skickar över. Kan man ju ställa sig frågan, varför gör den det då? Jo, på webbnätverk, så de här webbnätverken använder ingen sån här speciell frame-räknare. Om jag skickade över en ram så kunde en fuling, Eve, kunde ligga där och avlyssna den här ramen för login till superhemligserver.com. Den kunde avlyssna den här attacken, spela in det som enheten sa och sedan kunde Eve helt enkelt spela upp den här attacken och ge tillträde till attackeraren till superhemligserver.com. Så för att förhindra den här replay-attacken som man kallar det, så har vi då en frame-räknare inbyggd i WPA också. WPA är ett betydligt bättre sätt än webb för att skydda data på
Men man har på senare tid märkt att även VPA innehöll sina brister. Därför kom VPA 2. VPA 2 är en äkta Wi-Fi Alliance licensierad och certifierad produkt. Och de implementerar alla de sakerna som IEEE har spesat upp i en standard som heter 802.11i, som i Ingvar. Bland annat så innehåller VPA 2 möjligheten att använda sig av ett AES-baserat krypteringsläge. Den här AES-baserade krypteringslösningen är en ännu starkare krypteringslösning än den som användes i VPA 2. VPA 2 är för övrigt ingen nyhet eller. Redan 2006 så blev VPA 2 den officiella certifieringen för alla enheter som har det här Wi-Fi Alliance-märket. Så om du köper en produkt som det står Wi-Fi på, då är det, om det är den här symbolen som du ser på skärmen, om du ser den symbolen, då vet du att den här produkten är certifierad av Wi-Fi Alliance och då kan den dessutom hantera just VPA 2. Så VPA 2 är den teknik som vi använder oss av för det mesta idag. Men först fanns VPA, sen fanns VPA 2. Är någon som vågar gissa sig på vad nästa kan tänkas heta? Fel! Den heter inte VPA 4, den heter VPA 3. Någon måste väl ändå gissa på VPA 2 och en halv. Nej, VPA 3 heter den. VPA 3 är den skyddet som vi kommer att använda oss av inom en snar framtid. Den här finns inte riktigt på marknaden ännu. Det var i januari 2018 som Wi-Fi Alliance berättade att VPA 3 kommer att tillverkas och VPA 3 kommer då vara en ersättare till VPA nummer 2. Den här VPA 3-standarden kommer då att använda sig av en 128-bitars nyckel, precis som VPA 2 gjorde. Det kommer även att finnas ett så kallat enterprise-läge i VPA 3 som använder sig av en 192-bitars nyckel, det vill säga en ännu längre nyckel än vad VPA 2 använder sig av. VPA 3 riktar sig till att åtgärda en del av de brister som man har upptäckt finns i VPA 2. Exakt hur VPA 3 kommer att fungera kan jag dessvärre inte riktigt svara på, för den har ganska nyss släppts, eller det var ju ett tag sedan den släpptes så sett, men konsumentprodukter och så vidare har inte riktigt börjat att använda sig av VPA 3 i någon större utsträckning ännu, men jag vågar definitivt gissa på att det snart kommer att komma VPA 3-produkter som vi använder oss av dagligen också. Så en liten kort jämförelse mellan de här teknikerna som vi har tittat på nu. Vi ska inte gå igenom alla de här grejerna, men vi kan väl ögna lite snabbt på den i alla fall. Jag har spaltat upp en liten jämförelse här mellan WEP, VPA och VPA 2. Och det finns mellan alla dessa stora likheter och stora skillnader också. Om vi tittar på krypteringsmetoderna så är det ju RC4 i de två första, medan vi i VPA 2 använder oss av AES-kryptering. Nyckellängden har ju naturligtvis förbättrats också. Initialiseringsvektorn har vi då ökat från 24 till 48 bitar. Det är inget större problem med initialiseringsvektorn idag i och med att den möjligheten vi tidigare hade att tvinga accesspunkter att skicka ut initialiseringsvektorer har vi blivit av med helt enkelt. Det som tillkom då i VPA var möjligheten att skydda oss mot replay-attacker så att ingen kan spela upp ett meddelande som vi tidigare har skickat helt enkelt.
Så det där var en liten jämförelse mellan de olika varianterna vi har tittat på, hur olika typer av trådlösa tekniker har liksom ändrats och utvecklats genom åren. Och någonting vi kan komma fram till är väl att webbkrypteringen, den vill vi inte använda oss av idag. Det var många år sedan som det var safe att använda webbkryptering, även om namnet antyder Wired Equivalent Privacy. Så webbkryptering är ingenting som vi vill använda oss av idag. VPA i viss mån kan vi använda oss av. VPA 2 är den trådlösa säkerhetsmekanismen som vi definitivt vill använda oss av idag. Så, det där var en liten promenad genom minnenas allé vad det gäller trådlösa tekniker. Tack!